Nästan alla svenskar använder internet varje dag. Vi gör det när vi jobbar, umgås, betalar räkningar eller bara ska baka en kaka. Internetstiftelsen är en oberoende organisation som ansvarar för alla adresser som slutar på .se och .nu. Överskottet från domänerna använder vi till satsningar för att fler ska vilja, våga och kunna använda internet i Sverige. Vi stärker människors kunskap och medvetenhet om nätet. Tjena, jag fick mejl igår. Jag är en slumpmässigt utvald vinnare av 75 000 spänn. Jag visste inte ens att jag var med och tävlade. Vi förser skolor med fritt utbildningsmaterial så att lärare lättare kan ta det digitala klivet med sina elever. Vi hjälper till att göra vårt digitala samhälle säkrare så att företag och organisationer får bättre e-tjänster. Vi anordnar konferenser och sätter upp mötesplatser så att fler kan träffas och inspirera varandra. Helt enkelt. Vi älskar internet och vi brinner för att dela med oss av vår kunskap. Tillsammans kan vi göra nätet lite starkare och godare. Hej allesammans och välkomna till lanseringen av Svenskarna och internets valspecial 2022. Jag heter Robin Wetter och till vardags så är jag community manager här på Gott och 10 i Stockholm. Och jag heter Jannike Tillå och jag är kommunikations- och affärsområdeschef på Internetstiftelsen. Det är ju så att varje år så släpper vi rapporten Svenskarna och internet där vi tittar på svenskars internetvanor. Men sen kommer det ju vart fjärde år en liten specialgrej som är nämligen att vi har ett val i Sverige. Och då väljer vi att släppa en valspecial. Jannike, varför gör vi det här och varför det är viktigt? Ja, men den här rapporten gör ju vi för att vi vill bidra med kunskap och fakta och oberoende insikter om hur nätet fungerar som arena för dialog om politik, arena för informationsinhämtning. Var hittar vi vår information? Var pratar vi om politik? Finns det människor som undviker att prata om politik och vilka är det? Hur viktiga är sociala medier och vilket ansvar har plattformarna i det här? Det är saker vi kommer att kika lite närmare på. Och det här är ju liksom, det är en väldigt gedigen rapport och det är inte vi två som ska stå här och berätta om hela, eller hur? Nej, vi kommer inleda med Björn Appelgren som är folkbildningsansvarig på Internetstiftelsen och Freja Blomdahl som är Insights Manager och den person som ligger bakom mycket av analysen i den här rapporten. Och de kommer dra sig igenom nyckelinsikterna i den här rapporten via en presentation och sen... Sen så kommer vi faktiskt be Jannike här komma tillbaka upp och kommentera rapporten lite utifrån sina perspektiv. Och efter det så har vi tre experter som vi har bjudit in. Det är Marcin Kaminski från Civil Rights Defenders. Det är Jerker Sundstrand från Myndigheten för psykologiskt försvar. Och så är det Adina Schilt från Institutet för juridik och internet. Men vi börjar med Björn och Freja. Ja, det gör vi. Varmt välkomna upp Björn och Freja. Hej, jag heter Freja Blomdahl och jag jobbar som Insights Manager. Och jag har tillsammans med flera av mina kollegor arbetat med analyserna och tagit fram den här rapporten. Och jag heter Björn Appelgren och jag jobbar med folkbildningsfrågor här på Internetstiftelsen. Och jag har fått den stora äran att tillsammans med Freja presentera den här rapporten. Och jag skulle vilja få rapporten här nu på skärmen så att jag kan börja. Rapporten är indelad i fyra delar och för enkelhetens skull så kommer presentationen att följa samma fyra delar. Den första kapitlet heter politisk information och budskap på nätet. Och här tar vi upp frågor som var vi tar del av politisk innehåll och hur ofta vi möts av det här politiska innehållet. Vi har också frågat vilka informationskällor som anses vara viktiga och vilket förtroende vi har för innehållet i de här olika kanalerna. Det andra kapitlet heter det politiska samtalet på nätet och här har vi undersökt hur intresset för politik ser ut, vilka som diskuterar politik på nätet och vad man diskuterar. Det tredje kapitlet är hinder för det öppna samtalet. Och här har vi frågat vad som får oss att avstå från att diskutera politik på nätet. Hur vanligt är det att vi utsätts för hård kritik, hat eller hot kopplat till politiska åsikter? Och vilka är det som utsätts? Vi har också frågat i det här kapitlet hur
utbredd oron är för desinformation. Den avslutande delen av rapporten heter Plattformarnas ansvar och vägen framåt. Och här har vi frågat vilket ansvar som sociala medier ska ha över innehållet i sina olika kanaler. Vi har också bett internetanvändarna att med egna ord uttrycka hur de tycker att internet kan användas för att väcka politiskt engagemang. Freja kommer att ta er igenom de två första delarna av rapporten och jag kommer tillbaka och tar de två avslutande delarna. Så jag lämnar över till dig, Freja. Varsågod. Tack så mycket, Björn. Ja, vi ska alltså börja med att titta på informationslandskapet och hur vi tar del av politisk information. Och vi startar igång med den här bilden. Vi har frågat internetanvändarna om vilken typ av politisk information de brukar mötas av under en genomsnittlig vecka på internet. Och här ser vi att internetanvändarna möts av en bred palett av politisk information. Det är allt från nyhetsartiklar, debattartiklar, analyser från politiska experter till olika typer av videoklipp eller kampanjmaterial från politiska partier. Det är helt enkelt en salig blandning av information som vi möts av på internet under en helt vanlig vecka. Traditionella medier är fortsatt det som dominerar för hur vi tar del av politiskt innehåll. Och vi ser att TV, radio och nyhetstidningar är de kanaler som flest använder för att ta del av politisk information och politiska budskap. Vi ser också att hela 85% av internetanvändarna, alltså nästan 9 av 10, tar del av politiskt innehåll och politiska budskap på daglig basis. Vi har också frågat internetanvändarna om vilka informationskällor som de själva tycker är viktiga för att ta del av politisk information. Och här ser vi att det finns ett tydligt samband mellan de kanaler som vi använder mest frekvent och de kanaler som vi själva anser är viktiga informationskällor. Notera toppen vid partiernas egna webbplatser. Det vi ser här är att omkring en fjärdedel, alltså 26% av internetanvändarna, anser att partiernas egna webbplatser är en viktig informationskälla för politisk information. Men det är däremot en kanal som inte används alls lika ofta som många av de andra kanalerna. Vi ska också jämföra den här bilden med förstagångsväljarna. Och här ser vi att det framträder flera tydliga skillnader. Även bland förstagångsväljarna så anser man att traditionella medier som TV och dagstidningar är viktiga informationskällor för politisk information. Men däremot så är det kanaler som inte används alls lika frekvent som bland de äldre väljarna. Det vi också ser bland förstagångsväljarna är att Instagram är en kanal som både upplevs som en viktig informationskälla och som också är en kanal som man använder frekvent för att ta del av politiskt innehåll. Nästan 3 av 10 förstagångsväljare tar dagligen del av politiskt innehåll på Instagram. Även här så ser vi den här toppen vid de politiska partiernas webbplatser. Nästan hälften av förstagångsväljarna anser att partiernas egna hemsidor är viktiga källor för politisk information. Men däremot så ser vi att det är kanaler som man använder sällan bland förstagångsväljarna. Vi ska nu titta vidare på olika generationer och hur vi tar del av politisk information på daglig basis i olika åldrar. Och här ser vi inte minst att sociala medier är en mycket viktig kanal för de yngre väljarna. Och användningen av TV och radio är däremot betydligt mer begränsad. Det vi också ser är att även nyhetstidningar är en viktig kanal för unga väljare. Och det beror sannolikt på att man tar del av digitala nyhetsartiklar på nätet. Vi har här nämligen frågat om nyhetstidningar både i digitalt och i pappersformat. Vi går nu vidare och tittar på hur förtroendet ser ut för olika kanaler.
Här har vi frågat internetanvändarna om hur stor del av det politiska innehållet i respektive kanal som man anser är pålitligt. Och här har vi då den gröna stapeln där vi ser andelen personer som anser att allt eller större delen av det politiska innehållet är pålitligt. Och sen har vi den röda stapeln där vi ser andelen personer som anser att bara en liten del eller ingenting av det politiska innehållet i respektive kanal är pålitligt. Och vi ser återigen att internetanvändarna har ett mycket högt förtroende för traditionella medier när det kommer till politisk information och politiska budskap. Medan sociala medier generellt har ett mycket lågt förtroende. Här ska man också vara medveten om att det är färre personer som tar del av politiskt innehåll i just sociala mediekanaler. Och då gäller det inte minst bland den äldre delen av befolkningen. Och det innebär att man då också kan få höga andelar vet ej-svar för att det helt enkelt är svårt för dem att ta ställning till ifall man tycker att innehållet är pålitligt eller inte. Vi ska titta vidare lite på hur det skiljer sig mellan förstagångsväljare och de internetanvändande pensionärerna. Och det vi ser i den här stapeln är att förstagångsväljarna generellt har ett mycket stort förtroende för det politiska innehållet i de olika kanalerna. Och det gäller faktiskt generellt då särskilt för traditionella medier som TV, nyhetstidningar och radio. Förstagångsväljarna har också ett mycket stort förtroende för de politiska partiernas egna webbsajter. Även om vi då tidigare kunde se att det här är kanaler som man inte använder särskilt ofta. Tilliten till det politiska innehållet på sociala medier är däremot generellt mycket lågt. Och inte minst bland förstagångsväljarna som vi ser i den mörkröda stapeln. Och det här beror alltså delvis på att förstagångsväljarna använder de här kanalerna i högre utsträckning och då också kan ta ställning till innehållet i högre grad än vad exempelvis de internetanvändande pensionärerna gör. Men vi ser generellt att det finns en mycket skeptisk syn på innehållet, det politiska innehållet på de sociala mediekanalerna. Vi har också frågat vilken typ av politisk information och politisk innehåll som man brukar se på just sociala medier. Och återigen så ser man att vi möts av en bred palett av politisk information och politiska budskap. Men däremot så är faktiskt det vanligaste att man möts av artiklar och nyhetsinslag från just traditionella medier. Så de sociala medieplattformarna kan faktiskt också på så vis bidra till att nå ut med fler med den här informationen och inte minst då till de unga väljarna som använder de här kanalerna och plattformarna frekvent. Vi ska nu gå vidare och titta på det politiska samtalet på nätet. Vem medverkar? Hur uttrycker vi våra åsikter? Och var sker diskussionerna? Vi ska börja med att titta hur intresset för politik ser ut bland internetanvändarna. Och det ser vi i den gröna stapeln. Här ser vi att drygt hälften av internetanvändarna har ett stort intresse för politik. Det är fler män än kvinnor som har ett stort politiskt intresse. Och vi kan också se att det är något fler internetanvändande pensionärer som har ett stort intresse för politik jämfört med förstagångsväljarna. Om vi istället nu byter fokus och tittar på den lila stapeln istället så ser vi andelen personer som har diskuterat någon politisk fråga under 2021. Och det vi ser i analyserna är att politiskt intresse har en mycket stor betydelse för vem som medverkar i det politiska samtalet. Det är nästan dubbelt så många som har diskuterat politik på nätet bland de som har ett stort politiskt intresse jämfört med de som har ett lågt intresse. Men politiskt intresse är faktiskt inte den enda faktorn som påverkar. Vi kan exempelvis se att det är betydligt vanligare att förstagångsväljarna diskuterar politik på nätet. Detta trots att de internetanvändande pensionärerna i hög grad har ett stort politiskt intresse.
Vi har också frågat de personer som brukar diskutera politik på nätet vilka platser som de brukar göra det på. Och här ser vi genomgående att Facebook är den plats som flest nämner att de diskuterat politik på. Bortsett från de allra yngsta väljarna. För bland de yngre väljarna så är istället Instagram den plats som flest har använt för att dela, uttrycka eller diskutera politiska åsikter. Och först därefter så kommer Facebook, Twitter och Discord på ungefär samma plats. Andelen personer som har diskuterat någon politisk fråga på nätet under 2021 skiljer sig åt mellan män och kvinnor. Och politiskt intresse är en av de främsta anledningarna till att förstå varför fler män än kvinnor diskuterar politik på nätet. Vi kan nämligen se att om vi enbart tittar på gruppen med ett stort politiskt intresse så tonas de här skillnaderna ut. Men vi kan också se att i de yngre generationerna återigen särskiljer sig från äldre åldersgrupper. Och i de yngsta generationerna så kan vi glädjande nog se att det är lika många män som kvinnor som har diskuterat politik på nätet. Vi kan också se i de yngre generationerna att man generellt sett diskuterar mer politik på nätet, oavsett om intresset för politik är högt eller lågt. I det här diagrammet så ser vi att det finns vissa skillnader mellan hur män och kvinnor diskuterar politik på nätet. Det är ungefär lika många kvinnor som män som har delat inlägg med politiskt innehåll i sociala medier. Däremot så ser vi att det är en större andel män som har diskuterat politik med både personer som de känner och med personer som de inte känner på nätet. Det är också vanligare bland män att diskutera politik i olika typer av grupper. Och det gäller då både öppna grupper där vem som helst kan se och göra inlägg och i slutna eller stängda grupper som endast medlemmar kan ta del av. Vi ska titta vidare på hur vi diskuterar politik på nätet. Och det absolut vanligaste sättet att uttrycka sina politiska åsikter är genom att dela eller skicka vidare inlägg i sociala medier. Och det har 2 av 10 internetanvändare gjort under 2021. Det är betydligt vanligare att man diskuterar politik med någon som man känner, vilket 17% har gjort, jämfört med någon som man inte känner, vilket då 10% har gjort. Förstagångsväljarna, de är särskilt aktiva i att uttrycka sina politiska åsikter på nätet. Nära en tredjedel har uttryckt sina politiska åsikter genom att dela eller skicka vidare inlägg i sociala medier. Och lika många har diskuterat politik med någon som man känner. Men även bland förstagångsväljarna så är det mindre vanligt att man diskuterar politik med personer som man inte känner. Vilket då... en av 6 har gjort, jämfört då med nästan 3 av 10 som har diskuterat politik med någon som man känner. Vi kan också se, om vi tittar längst ner i det här diagrammet, att det är förhållandevis få, endast 5% av internetanvändarna, som har diskuterat politik med någon företrädare för något politiskt parti. Men påverkas vi då av att ta del av samtal och diskussioner på nätet? Och vilka har egentligen försökt påverka andras åsikter? Det ska vi nu titta vidare på. Det är faktiskt förhållandevis få, endast 8% av internetanvändarna, som uppger att de har försökt påverka andras åsikter när de har diskuterat på nätet. Ungefär lika många, det vill säga 7% av internetanvändarna, uppger att de själva har påverkats av att ta del av politiska samtal och politiska diskussioner. Återigen så ser vi att det är betydligt vanligare bland förstagångsväljarna att både försöka påverka andra, vilket 17% har gjort, och att själva påverkas, vilket då 13% har gjort. Bland internetanvändarna så svarar
drygt hälften, 56%, att internet har gett dem större möjligheter att ta del av politisk information. Men bara en knapp fjärdedel, det vill säga 23%, anser att internet har gett dem större möjligheter att påverka samhällsfrågor. Skillnaden här är mycket stor mellan förstagångsväljare och de internetanvändande pensionärerna. Bland förstagångsväljarna så är tilltron till internets möjligheter mycket hög. Hela 9 av 10 förstagångsväljare anser att internet har gett dem större möjligheter att ta del av politisk information. Och drygt hälften anser att internet har gett dem större möjligheter att påverka samhällsfrågor. Bland de internetanvändande pensionärerna så är bilden en helt annan. Här svarar endast 2 av 10 att de anser att internet har gett dem större möjligheter att ta del av politisk information. Och inte ens 1 av 10 anser att internet har gett dem större möjligheter att påverka samhällsfrågor. Vi har också ställt motsvarande fråga för specifikt sociala medier. Och här ser vi att tilltron till sociala medier generellt är lägre. 35% anser att sociala medier ger dem större möjligheter att ta del av politisk information. Och endast 16% anser att sociala medier ger dem större möjligheter att påverka samhällsfrågor. Men även här så ser vi faktiskt att förstagångsväljarna har en mycket mer positiv syn. Och nästan 7 av 10 förstagångsväljare anser att just sociala medier ger dem större möjligheter att påverka, att ta del av politisk information. Och 4 av 10 anser att sociala medier ger dem större möjligheter att påverka samhällsfrågor. Och här kommer jag faktiskt att lämna över till min kollega Björn som kommer att fortsätta presentationen. Tack så mycket Freja. Det är härligt att duschas med så mycket siffror så här på morgonen och vi har 2 delar kvar. För er som missade inledningen, jag heter alltså Björn Appelgren och jag jobbar med folkbildningsfrågor här på Internetstiftelsen som en del av att fler ska vilja, våga och kunna använda internet på ett säkert och medvetet sätt. Ska backa här. För er som jag kommer alltså presentera rapportens 2 sista kapitel och jag ska börja med kapitlet som heter Hinder för att öppna samtalet. Sammanfattningsvis i det här kapitlet så ser vi att många internetanvändare upplever ett hårt debattklimat som också får konsekvensen att många begränsar sin delaktighet i politiska diskussioner. Och vi ser också att många känner en stor oro för desinformation, vilket riskerar att skada förtroendet för det politiska innehållet på nätet generellt. 7% av internetanvändarna har blivit utsatta för hård kritik, hat eller hot när de har delat eller uttryckt politiska åsikter på nätet. Och som vi kan se så är det vanligare att män utsätts för hård kritik, hat eller hot kopplat till politiska åsikter än kvinnor. Det här kan delvis bero på att män, som Freja nämnde tidigare, är mer aktiva i det politiska samtalet. Men det är inte hela sanningen. För tittar vi enbart på den grupp som har diskuterat politik på nätet under det senaste året så är män överrepresenterade även där. Och det här tycker jag vore kul om expertpanelen sen kunde reflektera lite över, kanske specifikt då Marcin, eftersom många andra studier visar att kvinnor är något mer utsatta för näthat på, alltså generellt. I det här diagrammet ser vi också att förstagångsväljarna är den grupp som i högre utsträckning blir utsatta för hård kritik, hat eller hot kopplat till politiska åsikter. Och här ser vi att det beror på att de är mer aktiva i det politiska samtalet. Förstagångsväljarna är även den grupp som mest frekvent anmäler politiska inlägg för att de innehåller hårda ord, hat eller hot. 23% av förstagångsväljarna har gjort det någon gång under det senaste året och här är de överlägset bäst. Motsvarande siffra för alla internetanvändare är 7% och bland pensionärerna så är den så låg som 1%. Hård kritik, hat och hot påverkar inte bara de som blir utsatta direkt.
Ett hårt debattklimat drabbar långt fler och det påverkar framförallt viljan att delta i det politiska samtalet på nätet negativt. På den här sliden så ser vi hur stor del av internetanvändarna som har avstått från att uttrycka politiska åsikter på nätet för att undvika hårda ord, hat eller hot. Den översta stapeln visar att var femte internetanvändare har gjort det här. Och var sjunde internetanvändare har även undvikit att följa någon på sociala medier för att undvika eller på grund av hårda ord, hat eller hot kopplat till politiska åsikter. Det här som jag ringar in nu är också lite spännande, för det är också 7% som avstått från det politiska samtalet på nätet på grund av integritetsskäl. Det vill säga oron för att data ska samlas in och kunna kopplas till ens politiska åsikt. Och notera också stapeln längst ner där 6% av internetanvändarna uppger att de har valt bort någon sociala medieplattform på grund av hårda ord, hat eller hot kopplat till politiska åsikter. Hård kritik, hat eller hot leder dock inte till att det politiska samtalet tystnar helt och hållet, tack och lov. Det kan man se i det här diagrammet. Bland de som har diskuterat politik på nätet under det senaste året så har närmare 4 av 10 avstått från att uttrycka politiska åsikter. Det är det vi ser i den blå stapeln längst till höger. Det är nästan dubbelt så många jämfört med genomsnittet för alla internetanvändare som vi ser i den grå stapeln längst till vänster och ligger på 2 av 10. Och det här innebär alltså att det är betydligt vanligare att ett hårt samtalsklimat leder till att internetanvändarna delvis begränsar sig och väljer sina tillfällen för politiska diskussioner snarare än att de tystnar helt. En dryg tredjedel av internetanvändarna känner stor oro för att utländska stater eller myndigheter ska använda internet i syfte att påverka valutgången. Och det visar den rosa stapeln längst till vänster. Och oron för utländska staters påverkan skiljer sig mycket mellan generationerna. Det ser vi i den rosa grafen. Oron är som mest utbredd bland 50- och 60-talister men sjunker sedan väsentligt ju yngre man är. Bland de allra yngsta väljarna, 00-talisterna, så känner bara drygt 2 av 10 stor oro för utländsk påverkan. Om vi tittar på den blå stapeln så ser vi att det är betydligt fler, mer än hälften faktiskt, som känner oro för att vilseledande eller falsk information ska användas för att påverka valutgången. Och oron här är större hos 50- och 60-talisterna också. Men som vi ser så skiljer den sig inte lika mycket mellan generationerna. Här ska jag nämna också att vi ställde den här frågan innan Rysslands invasion av Ukraina. Så vi valde att ställa om de här frågorna, men vi kunde inte se någon ökad oro. Och det här tycker jag skulle vara spännande om Jerker Sundstrand från Myndigheten för psykologiskt försvar sen reflekterade lite över i samtalet med Robin. Det politiska samtalsklimatet på nätet är, som ni säkert redan vet, en återkommande fråga i samhällsdebatten. Och i rapportens sista kapitel så undersöker vi hur internetanvändarna ställer sig till vilket ansvar som sociala medieplattformarna bör ta när det kommer till politiska inlägg som innehåller falsk och vilseledande information samt inlägg som bedöms innehålla kränkningar, hat och hot. I rapportens sista del så får också internetanvändarna själva med egna ord beskriva hur de tror att internet kan användas för att väcka politiskt engagemang och delaktighet. Och vi kommer avsluta med att titta på ett urval av de här citaten. Totalt så svarar 3/4 av internetanvändarna att de håller med helt eller lutar åt att sociala medieplattformar ska få ta bort sådana inlägg som de bedömer innehåller kränkningar, hat eller hot kopplat till politiska åsikter. Det är det vi ser i den översta gröna stapeln. Vi ser också att kvinnor är mer positiva än män till att plattformarna ska ta det här ansvaret och förstagångsväljarna är något mer positiva än pensionärerna.
En majoritet, eller 59% för att vara exakt, av internetanvändarna lutar även åt att sociala medier bör få ta bort politiska inlägg som de bedömer innehålla vilseledande och falsk information. Det ser vi i den lila stapeln överst till höger. Här är dock opinionen inte fullt lika tydlig som när det gäller kränkningar, hat och hot. I den översta rosa stapeln så ser vi att 32% inte tycker att sociala medier ska ta det här ansvaret. Och det här tycker jag är spännande om Adina vill hjälpa oss att reflektera lite över senare. Nu har vi alltså kommit till den del där internetanvändarna själva har fått beskriva hur de tror att internet kan användas för att väcka politiskt engagemang och delaktighet. Och eftersom det kan vara svårt att se så kommer jag att läsa upp citaten. Jag kommer göra det med en egen röst och inte försöka spela teater. Och innan jag börjar läsa så vill jag också påpeka att det inte är personerna på bilderna som har sagt eller delgett oss de här tankarna. Vi börjar med det första. Lokala frågor som rör till exempel miljö och skola borde medborgarna kunna diskutera med partierna innan beslut för att kunna bidra med synpunkter. Och det andra citatet. Målet måste vara att få till en djup och kunnig debatt. Detta kräver ett mer utvecklat forum. Det är av största vikt att detta sker inom en säker aktör. Att överlåta moderering av forum till dagens sociala medieaktörer vore att lämna över demokratin i oseriösa händer. Och avslutningsvis. Sociala medier kan användas för att välkomna fler in i politiken. Många vågar orka nog inte engagera sig politiskt för att det verkar vara ett för stort åtagande och de blir rädda för att det ska vara komplicerat och ställa höga krav på en. Så det var några tankar. Det finns jättemånga fler citat att läsa i rapporten som ni hittar på svenskarna.internet.se. Men sitt gärna kvar innan ni börjar djupdyka i fler insikter. För snart kommer ju då Robin Wetter att samtala med Jannike Tillå och tre inbjudna experter som då har fått i uppgift att reflektera över det som vi nyss har sett och hört här. Men innan Robin tar över så vill jag också uppmärksamma er på att Internetstiftelsen i samverkan med flera andra aktörer bjuder in till en eventserie i maj om yttrandefrihet, reglering, desinformation och demokrati. Eventen är kostnadsfria och går av stapeln den 4, 11 och 18 maj. Länkar till respektive event kommer att komma ut i chatten om de inte redan ligger där. Och det var allt för mig, Robin, så nu får du ta över och samtala. Det ska bli väldigt spännande att se vad våra experter tycker om det här. Verkligen, det håller jag verkligen med om och tack så jättemycket. Du behöver inte den här. Jag behöver absolut inte den. Tack så jättemycket. Alltså det är ju en väldigt massig rapport det här, så att Jannike, välkommen upp direkt tycker jag. Ja. Vad tar du med dig av det som vi har kommit fram till i den här rapporten i år? Alltså det är jättemycket. För vi gjorde ju den här 2018, så jag tänkte jag titta lite tillbaka och hur såg det ut då? Och det har hänt väldigt mycket sedan dess när det gäller information och dialog på nätet kring politik. Och då tänker man, hur kommer det se ut nästa val? Det kanske är lite prematurt att tänka så, men jag tänker faktiskt på det när jag tittar på hur olika vi diskuterar politik, i vilka kanaler vi konsumerar innehåll. Mm. Det är ju mer utbrett än någonsin, så vi har egentligen inte samma möjlighet till samma världsbild skulle jag vilja säga. De unga konsumerar mycket innehåll i sociala medier som ofta är korta format, kan bli envägskommunikation. Mm. Visserligen kan det ibland bjuda in till diskussion, det är inte alltid det fungerar. Och sen så är det många av de äldre väljarna som lägger mycket tid och energi på att ta del av information där det finns en journalistisk process där man har en dialog, kanske fler perspektiv och mycket längre format. Sen ska jag säga att det har ju alltid funnits en förhoppning kring nätet, att nätet ska bli en kanal där man engagerar sig, att man får en direkt kontakt med sina lokalpolitiker, att man får en kontakt med riksdagspolitikerna, att man kan engagera sig och påverka. Det är ju positivt att många unga har den förhoppningen, men tittar man då på hur dialogen ser ut idag direkt med politiker så är det ju väldigt få som
ta möjligheten att göra det. Och det Absolut. Tycker jag är lite synd. Det är något jag verkligen tar med mig och funderar mycket på. Så både informationen och dialogen och att den blir fortsatt mycket envägskommunikation. Just det. Ja. Ja, för lite så här drömmen med sociala medier och internet är väl egentligen just det här utbytet. Ja, det är tråkigt då att det kanske inte är liksom infunnits igen. Ja. Men också det här bara med frågan om Rysslands invasion av Ukraina. Mm. För vi ställde ju de här frågorna innan. Ja, men vi har också ställt dem igen. Ja, ibland så händer det ju hemska saker i världen. Mm. Och den här invasionen kom ju som en chock för stora delar av världen. Och vi tänkte nog att det kanske har påverkat oron för desinformation och att andra myndigheter och stater ska påverka valet. Men som Björn sa, vi ser ingen stor skillnad i resultaten. Så vi ställde om frågorna mitt under den konflikt som nu pågår, eller det brinnande krig, den invasion som pågår av Ukraina från Ryssland. Mm. Mm. Det är också intressant i sig. Men jag tänker, om inte du har något mer som du kommer på spontant, så kan vi också bjuda in några av våra experter. Kanske. Ja, det tycker jag. För det finns, de har ju ännu mer djup kunskap om de här områdena. Så att jag tycker vi gör det. Ja. Så jag går. Ja. Vi tackar dig. Och så ska jag be att få Marcin att komma upp här. Välkommen. Tack så mycket. Du jobbar ju på Marcin de Kaminski, eller hur? Ja. Jag säger det rätt. Yes. Ja, bra. Du jobbar ju på Civil Rights Defenders. Mm. Vill du liksom berätta lite om vilka ni är och vad ni gör? Ja, men absolut. Civil Rights Defenders är en internationell människorättsorganisation som har säte i Sverige. Vi har kontor i många andra länder också. Och vi jobbar då framförallt för att främja demokrati och mänskliga rättigheter där det behövs mest. Vi jobbar i över 45 länder där många är diktaturer eller väldigt repressiva miljöer. Men vi jobbar också i Sverige där vi värnar minoriteters rättigheter och jobbar mot diskriminering. Mm. Och valet, det är liksom, det ligger ganska varmt om hjärtat, vad jag förstått, att ni bryr om det liksom. Jo, men absolut. Ja. Och dels på det stora planet förstås. Att vi jobbar ju för demokrati och mänskliga rättigheter, och då blir ju valet i sig väldigt, väldigt viktigt. Det är viktigt att vi har en robust valprocess så att alla har lika möjligheter att delta. Annars har vi ju inte en aktiv demokrati. Nej. Samtidigt så ser vi också att det finns utmaningar när det gäller vår demokrati. Och det här är strömningar som vi har sett runt om i världen, men också ända in i EU och som närmar sig Sverige också. Ja. Så den auktoritära strömning som finns internationellt sett oroar oss också när det gäller Sverige och demokratins utveckling här. Ser ni några liksom tecken på att det rör sig åt det hållet? Eller är det... Ja, vi ser ju en internationell trend där demokratin utmanas. Ja. Och därför är det viktigt att stå upp för de demokratiska grundvärdena och se till att vi har processer som fungerar, som vi litar på, som alla kan delta i. Vi bad ju dig kika lite på det här med hat och hot och hård kritik liksom, och hur folk då beter sig. Och en del av det vi kunde se var att det var ganska många som ändå hade liksom dragit sig för att uttrycka åsikter online på grund av att de är rädda för det här. Hur ser du på det? Men deltagandet online är ju superviktigt och vi som organisation arbetar framförallt med civilsamhället i Sverige, vilket har gjort att när någonting händer i omvärlden eller i Sverige så vänder sig olika aktörer till oss för att få stöd, framförallt när det gäller skydd och säkerhet i online-miljö till exempel. Och de senaste åren har vi fått ett ökat antal förfrågningar från svenska civilsamhällsorganisationer som behöver stöd, för de känner sig hotade, utmanade. De upplever att de får utstå hat, hot, trakasserier, vilket då påverkar deras möjlighet att delta i det offentliga samtalet. Och det vi har gjort då är att vi har tagit erfarenheter från vårt internationella arbete och översatt dem till en svensk kontext där vi jobbar då med vad vi brukar kalla för barfotasäkerhet. Alltså hur kan man hantera säkerhetsutmaningar utan att ha en stor, stabil säkerhetsorganisation i ryggen? Så vad kan man göra som aktivist eller som civilsamhällsaktör? Och det vi har sett är att många av de som har vänt sig till oss påpekar just det, att de har justerat sitt sätt att arbeta beroende på hat, hot och trakasserier. Vilket är då en anpassning hos dem, men som också då kan påverka det demokratiska samtalet och det demokratiska arbetet som vi ser det. Och det är verkligen en väldigt stor utmaning som vi måste arbeta med aktivt. För bara så att jag förstår rätt, det som händer om folk drar sig för att delta det här i debatten, liksom, vad leder det till? Egentligen. Eller hur leder det egentligen till det här negativa som ni vill jobba emot? Ja, men risken är ju att samtalet tystnar om man inte vågar framföra sina åsikter. Och i våra studier och det arbete som vi har sett så har vi sett många tecken på just självcensur. Mm. Man har valt att inte engagera sig i väldigt känsliga frågor som kanske är viktiga frågor. Mm. Men som då riskerar att driva på hat, hot och trakasserier som man
och inte vill utsätta sig själv för. Ja. Och då skapar det ett samhällsklimat där folk inte vågar driva frågor som är viktiga. Vi får en fråga om liksom vilka röster syns eller hörs inte för att man inte vågar lyfta fram vissa röster i samtalet. Och dessutom så kan det påverka de som engagerar sig väldigt negativt. Att man får utstå hat, hot och trakasserier på ett sätt som påverkar en som person. Och om vi går vidare lite då till det här med att det är så pass många ändå som också är oroliga för liksom påverkan på val, påverkanskampanjer. Vad tänker du kring det? Är det någon fara där? Ja, jag tänker att det är viktigt att ha de här sakerna i bakhuvudet när vi diskuterar det digitala valdeltagandet och demokratin. Ganska mycket utifrån det som jag ser att många hotbilder egentligen inte är så komplexa. De är inte väldigt, väldigt digitala. Vi pratar fortfarande om näthat som något som är ett särskilt fenomen, samtidigt som vi vet att näthatet påverkar människor i deras köttsliga vardag, där de befinner sig och där de lever och verkar. Så de här kopplingarna blir ännu viktigare tycker jag att vi framhäver istället för att prata just om de digitalt specifika frågorna. I samtalet så lyfts ofta så här orosmoment som väldigt stora utmaningar. Ja. Vi har pratat om deepfakes ett antal år. Vad betyder det egentligen för det demokratiska samtalet? Samtidigt är deepfakes på många sätt fortfarande en bild. Vi tror att det är någonting som vi inte riktigt har märkt på riktigt. Vi pratar också om drev och trollattacker som någonting som är nästan övernaturligt. Samtidigt som vi som arbetar med frågorna vet att 10 000 arga tweets är inte 10 000 arga nazister utanför en större. Och då, de bitarna är jätteviktiga att fortsätta folkbilda kring så att det inte blir en digital särart i det här samtalet. Just utan det här är ju på riktigt. Ja. Men och då som civilsamhällesaktör, vad kan man göra? Vad är grejer som man kan göra där man gräver där man står, så att säga? Ja, men en del är ju att ta del av information som till exempel den som ni sprider. Alltså att lära sig om internet. Hur fungerar internet och vad finns det för speciella moment som gör internet lite säreget? Men mycket handlar också om att organisera sig där man står. Alltså det man har gjort länge, det civilsamhället egentligen är bra på. Vi brukar uppmuntra folk att jobba mycket med stödgrupper och liksom hitta det här lokala sammanhanget där man kan hitta stöd när det behövs. Och det är också någonting som blir aktuellt när man plötsligt får arbeta mot då en hatattack eller ett drev av något slag. Då måste man veta var man ska vända sig och man måste veta vilka metoder man kan använda för att också ta sig vidare. Men om vi går till den här passningen då, som du fick från Björn lite grann. Vi såg ju en viss skillnad här mellan könen när det kommer till att liksom vara orolig för hat, hot och kränkningar. Hur tänker du kring det? I det arbete som vi ser så ser vi ganska tydliga skillnader mellan könen när det gäller hat, hot och trakasserier. Framförallt så ser vi att männen som vi har pratat med ofta får utstå hat och hot som är mer baserade på fysiskt våld, alltså hot om våld. Medan de kvinnor som vi har pratat med ofta får utstå mer, men lite lågintensivt hat kanske man skulle kunna säga, som riktar in sig på deras personer, på familjen. Hot om sexuellt våld förekommer, men det är, liksom, det är lite annat våld. Och här tror jag att det är svårt att säga någonting konkret ur vårt arbete och kanske också utifrån er rapport, men det är däremot man kan säga, det är att det hot och hatet som män får utstå nog definitivt ofta är tydligare, mer påtagligt hot, vilket också kan göra att det hot som kvinnor får utstå kan tonas ner även av kvinnorna själva. Alltså det pågår en internaliseringsprocess av hot och hat och trakasserier som gör att man kanske inte själv upplever att man får utstå det som faktiskt finns. Så det, om jag drar till sin spets här, så är det att män blir mer rädda för hoten som kommer i samband med det här nästan. Vi ska inte, igen, vi kanske inte kan dra några slutsatser, men det skulle kunna vara någonting som... Jag tror det är mer påtagligt i alla fall. Jag tror att det är svårt att säga vad det betyder, men jag tror att det är mer påtagligt helt klart. Och det är ju också någonting som vi har sett att när vi då gör uppföljningsstudier med de som vi har pratat med, så påpekar många att hotet eller hatet har minskat. Och inte minst det mer påtagliga hot om våld. Men när vi djupdyker lite i den informationen så visar sig att det har minskat. Det verkar vara sant. Men att det också beror på att folk har slutat engagera sig. Och det tycker jag är jätteoroväckande. För det gör att vi inte bara då objektivt kan se att hatnivån har gått ner, men också engagemanget. Och det är ju dåligt för demokratin. Just det. För den demokrati vi är en del av allihopa tillsammans bygger på att vi engagerar oss. Ja.
Absolut. Och då måste samtalet finnas där. Ja, verkligen. Jag tänker att jag tackar dig och så ska vi försöka också prata vidare. Är det något mer du tänker på, något medskick eller sådär? Annars så... Nej, jag passar där, men det är jättespännande att vara här. Tack så jättemycket. Tack för att du har kommit. Då ska jag be att få Jerker, tack Marcin, tack. Hit upp till mig. Hej Jerker! Jerker Sundstrand, Myndigheten för psykologiskt försvar. Jag tycker att den är också en sån lite svår att säga. Det är en lite ny myndighet ju egentligen. Vill du bara liksom dra kort vilka ni är och vad ni gör kopplat till valet? Ja, det kan jag gärna göra. Myndigheten för psykologiskt försvar, vi bildades ju faktiskt 1 januari i år, så vi har bara varit igång ett par månader. Det är väldigt nytt. Precis. Och vårt uppdrag det är att skydda Sverige mot otillbörlig informationspåverkan från andra länder. Så vi analyserar och identifierar sådana insatser som görs mot Sverige. Mm. Och vi stöttar också andra organisationer i det arbetet. Okej. Okay. Och sådana liksom insatser och kampanjer som riktas mot Sverige, hur kan de se ut? Eller liksom vad ingår i sånt? Man skulle just kopplat till val så skulle man kunna ta ett exempel faktiskt från franska valet 2017. Aha. Där utsattes då Macron-kampanjen för en informationskampanj som var ett koordinerat agerande från utländska aktörer. Ja. Och det handlade om helt enkelt att... förlåt, jag tappade tråden lite. Ja, nej, men det är ingen fara. Var det någonting, kom det rykten? Eller liksom det som man såg där var att dels så pågick det en smutskastningskampanj mot Macron-kampanjen, mot honom som person, där man kunde härleda det från ryska medier egentligen från början. Och i samband med valrörelsen att den höll på att sluta, just det, så genomfördes den så kallad hack and leak attack. Där man helt enkelt hade samlat in information från kampanjen, släppte den tillsammans med andra falska budskap och fick spridning på det här genom botnätverk på Twitter bland annat. Okay. Men lyckligtvis så lyckades man hantera det. Men det är en typ av den typen av kampanjer som kan förekomma i samband med val. Jag förstår. Och om vi tittar då på Sverige. Det är inte första gången vi har ett val i Sverige. Vi hade det ju också för 4 år sedan till exempel. Hände det någonting då? Kunde man se någonting? Det var faktiskt så att vi gjorde ett stort arbete även då. Då är en annan organisation, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Och då såg vi inga koordinerade påverkansförsök mot Sverige från främmande makt. Det var en del smärre saker som hände, men det var ingenting som påverkade i stort faktiskt. Nej. För jag tänker, vi kommer ju in på det här med att det är ändå ganska många som är lite oroliga så för att det ska hända någonting. Och då tydligen så, det hände liksom ingenting förra valet, men hur tänker du kring den oron just? Jag tycker dels att det är väldigt bra och relevant att ni ställer den frågan. Oro för informationspåverkan från främmande makt och vilseledning i allmänhet. Och jag tycker att man inte behöver se det egentligen som någonting negativt att det finns en sån oro. Utan jag tycker att man kan se det som att det finns en sund vaksamhet hos den svenska allmänheten för de här riskerna som faktiskt finns. Och det tycker jag snarare man kan se som någonting positivt. Just det. Sen tycker jag att det är intressant med skillnaden mellan äldre och yngre i den här frågan. Där kan man ju tänka sig att äldre kanske uppfattar att man har lite sämre koll på vad är påverkan på sociala medier och internet egentligen. Hur man ska förhålla sig till det. Mm. Jag tänker också att vi har ju faktiskt också, som kan förklara den skillnaden, att vi har källkritik och media- och informationskunnighet som numera är inbyggt i skolsystemet helt enkelt. Det är någonting man pratar mycket om helt enkelt. Och då tror jag att unga människor känner att man är bättre förberedda helt enkelt. Just det. Och sen så, vi pratade ju lite om det här innan. Du fick också en passning faktiskt från Björn. Vi tittade ju lite på det här med att vi gjorde undersökningen innan Rysslands invasion av Ukraina. Sen så såg vi ju inte jättestor skillnad i orons liksom, nivåerna innan och efter, för vi ställde frågorna igen. Men jag har liksom två frågor där, tror jag, till dig. En är, vad kan den här krisen eller kriget, liksom, hur kan det påverka valet i Sverige? Ja, där vet vi erfarenhetsmässigt att främmande makt, de inriktar sig på frågor
som väcker mycket känslor. Mm. Och där finns en möjlighet att underblåsa polarisering i samhället. Mm. Och kriget i Ukraina har ju gett upphov till sådana. Jag tänker framför allt på två där. Dels den naturliga NATO-debatten som är i samhället. Mm. Där vet vi att den ryska påverkansstrukturen har det som en måltavla sedan tidigare. Just det. Och kriget i Ukraina har också gett upphov till en flyktingkris. Ja. Och det är ju också en sån fråga som är en het potatis. Ja. Och där vi vet att man tidigare har riktat in sig på den typen av frågor. Så att det är de två som är liksom att man lyfta. Just det, man använder dem på något sätt för att göra de här kampanjerna på något sätt. Okej. Okay. På de sårbarheterna och de frågorna som diskuteras mycket i det svenska samhället. Just det. Och det här då med att oron egentligen inte, alltså vi såg inte så stora skillnader i oro innan och efter den här invasionen, eller att den började. Man kunde ju nästan tänka sig att det skulle förändras, men inte så mycket. Vad tänker du där? Ja, precis. Ja. Jag tror det är svårt att göra någon djupare analys på den frågan, men jag tror dels att det kan vara så att man faktiskt inte kopplar den här pågående krisen till vårt eget val just. Nej. Det är ändå en bit kvar fram till valet. Man kanske inte riktigt gör den kopplingen. Mm. Eller kan det vara så som den bedömningen som vi gör nu också, att vi är inte en måltavla just nu för rysk påverkan. De har mycket större problem i sitt propagandamaskineri att hantera just nu än Sverige. Men det är ju någonting som såklart kan förändras väldigt fort. Ja. Och sista frågan då. Om man som antingen som liksom individ eller som samhällsaktör, vad vill hjälpa till istället för att liksom, vad ska man säga, hjälpa istället för att hjälpa? Vad ska man göra? Ja, det finns ju ingen silver bullet här eller en magisk lösning på det. Nej. Utan mycket av det handlar ju om att man ska vara källkritisk till det man ser och läser och hör. Är det någonting som man blir upprörd av? Är det någonting som man inte är säker på källan eller inte säker på sanningshalten? Mm. Dela inte vidare. Nej. Är väl egentligen ett grundbudskap. Och se över sin grundläggande IT-säkerhet också. Mm. Ja, det är väldigt bra. Jag tycker man har hört det också från flera håll. Det känns skönt. Är det någonting mer som du har liksom som ett medskick? Annars så går vi vidare också till nästa. Nej. Tror jag passar där. Ja, tack så mycket. Då tackar jag dig jättemycket. Tack. Då kan du få glida ner där. Och så ber vi Adina komma upp. Du är då den sista av tre som vi har bjudit in. Mm. Och nu tänkte vi att vi ska ta lite annan, vi ska skifta lite här från den här oron kring påverkan och desinformation och titta istället på den här lite liksom skrällen som dök upp, att det är ganska många som tycker att plattformarna ska få ta bort innehåll och sådär. Ja. Men först kanske du bara kan få dra jättekort vem du är och vad du gör. Adina, jag är jurist för Institutet för juridik och internet. Just. Och vi jobbar just med hat och hot och olika typer av kränkningar på nätet och hur juridiken ser ut kring det. Och också då plattformars ansvar kring det här. Mm. Och då, vi bad ju dig titta på då det här. Att det är som ändå hyfsat många som tycker att plattformarna ska få ta bort innehåll. Mm. Vad tänkte du när du läste det? En del av mig blev förvånad. Ja. Men sen när jag funderade också ännu mer så förstår jag den naturliga reaktionen. Ja. För att man ser ett problem och så tänker man, de här jättarna, de måste ju ta sitt ansvar. Mm. Och det förstår jag. Men om man tänker på hur det skulle kunna gå till. Ja. Hur ska en superstor plattform som då Meta och de här kunna hantera all den information som kommer in utan att behöva sätta in algoritmer som kommer överradera allting. Just det, så är det ganska svårt. Så att det jag funderar på det är att det är viktigt att återigen öppna diskussionen om yttrandefriheten och att det kanske inte enbart är lösningen att ha en massa algoritmer som rensar, för det kan ju ta bort massa diskussion som verkligen ska finnas där. Vi pratar om det viktiga med att nu kan vem som helst vara en debattör för att vi har sociala medier. Mm. Tänk om algoritmerna skulle börja liksom plocka bort saker som faktiskt bara är att bemöta debatten. Och när vi pratar om hat, hot, kränkningar, desinformation, det är ju inte riktigt, allt är ju inte olagligt. Nej. Så var går gränsen? Var ska plattformarna radera? Just det. Så tycker man måste fortsätta för den här diskussionen. Ja, jo, men för vi var lite inne på det innan, men det här, det finns väl redan ganska tydliga regler för vad som är lagligt och inte även på internet. Ja, ja. Absolut. Samma regler som ligger ute på gatan. Ja. Just det. Vi har ju, men det handlar mest om lagstiftning som gäller mig som publicerar eller mig som delar vidare. Mm. Där har vi
vi liksom förtal och vi har olika typer av, man får inte uppvigla och så vidare. Men det kan vara lite svårt att helt enkelt få igenom den typen av lagstiftning. Det gäller ju att någon går till rätten och att man gör en process av det. Och där kan ju plattformarna absolut, man har de här flaggningsfunktionerna och där kan ju plattformarna hjälpa till. Just det. Men sen är det viktigt att också påpeka att dels man får ljuga. Man får, det finns liksom inte, vi har inte att man aldrig får ljuga på nätet. Det finns absolut vissa gränser. Ja, absolut. Men som huvudregel. Men viss typ av lagstiftning är på gång på Europanivå. För man har sett att idag är plattformarna väldigt självreglerade. Just det. Och det kanske inte alltid funkar toppen. Nej. Och nu har man liksom, det finns något som heter Digital Service Act som är på väg. Vi har inte ett färdigt regelverk. Nej. Och det handlar om att helt enkelt plattformarna ska ta ett lite större ansvar i hur man modererar. Mm. Hur får man plocka bort och inte. Mm. Så det är men, på gång. Men varför behövs det mer då? Om det redan är på gång, vad är det som gör att för då kanske redan finns ett glapp, eller förstår jag tänker? Att... Ja, det ska bli spännande när vi väl får den här lagstiftningen och ser om den kommer få effekt. Men jag tror att vi har ett jättestort problem och man vill bara hitta en lösning på det. Ja, det är klart att man inte ska utsättas för hat och hot. Nej. Och plattformar kan ta ett större ansvar. Mm. Det kan dock vara svårt att lämna allt ansvar. För det finns ju då den här risken för överradering. Och det kan ju också ses som ett hot mot yttrandefriheten. Just det, och vi har redan varit inne på det. Att det är ganska, precis. Vi vill ju att internet ska kunna användas till de här diskussionerna. Liksom. Okay. Ja, men sen så var det var ju en till grej som vi också bad dig att titta lite grann på. Det var den här med... oron för integritet, eller liksom integritetskränkning. Man är vaksam med vad man lämnar ifrån sig. Och det var lite, jag ska se så att jag säger rätt, men det var lite färre unga var lite mindre oroliga för att dela med sig av data. Ja, för den här liksom datainsamlingen. Precis. Ja, datainsamling är ju spännande. Mm. Och det tycker jag var kul att nu har liksom förståelsen kring det kanske ökat. Det har inte varit någonting man har pratat så mycket om innan. Men att man bulkar ju data och att man kan liksom se ett beteendemönster och man kan styra individer på ett helt annat sätt idag än man kunde. Och det här är ju liksom bara att man pratar utifrån erfarenhet nu, men kanske att unga inte ser det lika hotfullt för att de förstår att det handlar om att man bulkar liksom folksdata. Samhällsdata. Mm. Inte liksom, det är ingen som bryr sig riktigt om vad precis jag gör på Facebook. Och då kanske man inte känner sig lika träffad. Medans äldre kanske dels, men de kanske har en annan liksom bild av vad kan det leda till. Mm. Och vissa äldre kanske tänker mer att de studerar mig och att det känns obehagligt. Så det kanske är liksom en generationsfråga. Just vad det. Man är rädd för, helt enkelt. Mm. Men vad liksom, jag tänker så här då. Att det är så pass många. Mm. Nej, vi går tillbaka lite till första frågan här. Jag tycker att det är väldigt intressant. Ja, men, otroligt. Att det är så pass många som ändå liksom tycker att det ska regleras. Vad skulle du vilja se i samhällsdebatten för att liksom, vad ska man säga? Jag får känslan lite av att du tycker att den åsikten är lite så kanske ogrundad. Eller? Ja, tolkar det rätt då? Ja, och men jag vill säga att den är ju grundad i det mänskliga beteendet. Ja. Jag förstår det. Jag menar, det är ju lätt med mig som jobbar med det här att säga att nej, men det kommer inte funka. Och algoritmerna kanske kommer då överradera. Ja. Men det är inte så lätt för gemene man att tänka. Nej. Så jag förstår det. Man säger att jag vågar inte gå ut på nätet. Jag vågar inte säga mina åsikter för att jag möts av hat och hot. Eller mina barn gör det. Mm. Det är klart man känner så här, nu måste plattformarna agera. Mm. Och de måste agera. Mm. Frågan är bara om det kommer lösa problemet. Så just jag tycker man ska lyfta frågan om de lagar och regler som finns, tillämpas de? Mm. Finns det något mer effektivt sätt att tillämpa dem på? Mm. Till exempel så kanske inte många vet att det är brottsligt att även sprida vidare, även om inte jag är den som ursprungspublicerade. Nej. Så att sprida kunskap, tror jag. Men sen så tror jag på det här flaggningssystemet som är på väg upp, att plattformar kanske mer kommer behöva ta ett ansvar. Om jag vill ha flaggat, att jag tror att det är ett olagligt innehåll här, men då måste de bemöta det och berätta för mig. Ja, men vi valde inte att ta bort det, för vi tycker inte det. Just det. Eller vi valde att ta bort det. Och väljer de att ta bort det, då är förslaget idag att de måste också vända sig till den som publicerar och säga varför. Mm. För jag har ju rätt, min yttrandefrihet inskränktes ju, så jag har just rätt att klaga på det. Ja. Så att vi hoppas att vi kommer se lite positiv förbättring. Mm. Men jag förstår att man tänker absolut så här. Ja. Men jag tror att det är viktigt att gå tillbaka och se vad kan bli följderna om man sätter in liksom algoritmer som kommer radera. Ja. Tack så jättemycket. Tack. Jag tror det var ingenting mer som du vill skicka med där. Nej. Ja. Då får jag tacka dig så jättemycket för att du kom hit. Tack själv. Då är det faktiskt dags för oss att knyta ihop säcken lite på den här lanseringen. Det betyder inte att det tar slut här. Som Björn nämnde så kör vi vidare med en eventserie
i maj. Det ska finnas länkar i chatten nu som man kan gå in och anmäla sig. De är kostnadsfria att delta i och jag tror att det kommer bli toppen. Så gå in där och kolla. Om man vill fördjupa sig i den här rapporten och i datan som ligger bakom så går man in på svenskanaoginternet.se. Där kan man läsa jättemycket. Jag vill passa på att säga ett jättestort tack till alla våra experter som har varit här idag. Och också verkligen till alla som ligger bakom den här rapporten. Det är ett jättejobb som vi gör här. Men med det så säger jag faktiskt tack och hej.